får se. Okej, tack så mycket. Jag ska göra mitt bästa här att också presentera det som Stefan hade planerat att säga. Men vi har förberett det här anförandet tillsammans då. Vi ska ju försöka ge lite svar kring det här med idisslarnas klimatpåverkan. Stor eller liten. Och det kan man diskutera kring då. Börja med att titta på de globala utsläppen. Och här är det storleksordningar som är det viktiga. Det är stora osäkerheter när det gäller de här siffrorna på global nivå. Speciellt de siffrorna som inte är koldioxid. Och de är svåra att uppskatta. Men det här är då siffror från IPCC. Industri, byggnader, transporter, el och värme ser ni där. Och tittar vi då på utsläppen från världens idisslar, och då är det här ur ett livscykelperspektiv då, så där har vi både metanutsläpp och foder, utsläpp från gödselhantering och så vidare. Så ser det ut så där. Och då ligger det lite grann av utsläppen industri, byggnader, transporter i den här stapeln här då. Och el och värme också. Så de här ska egentligen vara lite lägre då. Men det finns liksom inte den datan på global nivå. Men det här visar ändå på storleksordningarna, de är liksom rätt. Och sen har vi då utsläpp från övrig markanvändning som är produktion av vegetabilier och också avskogning. Och så har vi gris och fäder för här då. Så att de är ju i det här globala perspektivet ungefär lika stora som världens transporter. Det är den där jämförelsen som ni kanske känner igen har som man gör då. Ja. Ja, där är markanvändning för foderproduktionen och metanet, också avskogning och så vidare då. Så ser det ut då. Jag kommer komma tillbaka till hur relevant det är att hålla på med de här jämförelserna. Det kan man också diskutera, men så ser det ut globalt då. Tittar vi sen på enskilda produkter, nötköttet här, det här är DIKO-system. Tittar man på genomsnittligt svenskt så ligger det ungefär där på 165. Och osten, och det här är då utsläpp av koldioxidekvivalenter per kilo protein. Och jämför vi det med andra proteinkällor, som fläskkött och kyckling, så ligger de betydligt lägre där då. Och har vi baljväxterna där, som ju ligger väldigt mycket lägre. Och ja, så att 700 gånger större utsläpp då från nötköttet där. Men det vi också kan titta på här, det är ju faktiskt att den här delen fossilt koldioxid också är störst för nötköttet då, i Sverige. Det beror ju på att vi har en industrialiserad produktion där vi gör av med mycket fossilt bränsle i foderhanteringen då när foder ska skördas och så vidare. Så att även om vi bortser från metanet, jag kommer komma tillbaka till metanet, så ligger utsläppen här från idisslarna högre än de andra proteinkällorna. Hur långt måste vi komma? Det här har ju Kevin redan illustrerat med all tydlighet. Här var Stefans bild på det hela. Det här är då Sverige utsläpp per person och år från ett konsumtionsperspektiv när vi tittar på svenskarnas utsläpp. Vi har livsmedel, det här gröna här, transporter, boende och annat. Och så som Kevin förklarade så måste de här utsläppen minska drastiskt. Och den här kurvan, det är enligt EUs färdplan till 2050, vad EU har sagt då. Men lyssnar vi på Kevin så ska ju den här då för Sveriges del ner hit mer. Så ser det ut. Så att, vi måste ju absolut hantera det här med maten också då. Och vi kan titta på utsläppen då från hela kosten som ligger någonstans runt strax under 2 ton då för en svensk. Här är då från de olika livsmedlen. Och tittar vi på EUs färdplan så här ligger vi idag. Hit ska vi. Eller ännu lägre då ner till 0. Vi lyssnar på Kevin. Och det är ju helt uppenbart att de här produkterna kopplade till idisslarna tar upp stor del av det där. Och det är ju därför det är helt nödvändigt att både jobba med produktionsförbättringar och också konsumtionsändringar. För vi kan minska de här utsläppen med kanske 20-30% uppskattar Jordbruksverket när det gäller produktionsförbättringar. Men för att komma ner hit så behövs det också ändringar i konsumtionen då. Tänkte vi skulle titta lite närmare på det här med metanet. För det är ju skillnad
när det gäller hur metanet och koldioxiden påverkar klimatpåverkan då. Så hur viktigt är det med det här med metan egentligen då? Ja, vi har ju kolets korta kretslopp, känner ni alla till. Växterna binder koldioxid, förmultnar, släpper ut igen. Ingår i ett kort kretslopp då, även om vi äter upp det så andas vi ut koldioxiden. Inget problem för klimatet med de här utsläppen om vi jämför med de fossila. Där vi tillför ny koldioxid. Så det här är ju inget problem. Men när vi introducerar en idisslare i det här. Det som händer är ju då att koldioxiden binds in. Kon äter upp gräset. Omvandlar en stor del igen till koldioxid. Korta kretsloppet, inget problem. Men en del då omvandlas till metan. Som ju då, och problemet här är då att den här metanmolekylen är ungefär 100 gånger bättre på att fånga upp energi från atmosfären än den här koldioxidmolekylen då. Så metanet är mycket bättre på att värma upp eller bidra till klimatpåverkan då. Men det som är bra med metanet då är att efter 10-12 år så bryts det ner och omvandlas igen till koldioxid. Så det finns i atmosfären bara under en kort period. Men under den perioden det finns där så påverkar det klimatet mycket. Medan koldioxiden här, en stor del av den kommer att finnas kvar i atmosfären i tusentals år. Då. Så de är fundamentalt olika, den här klimatpåverkan från metan och koldioxid. Så att även fast metanet ingår också i ett relativt kort kretslopp då, så påverkar det klimatet. Så metanet orsakar ju då mycket uppvärmning i ett kort tidsperspektiv. Men eftersom metanet försvinner så kan vi liksom tillåta oss en viss nivå av konstanta metanutsläpp. Metanutsläppen behöver inte bli noll som koldioxidutsläppen behöver bli eftersom de kommer att finnas kvar där. Så att en viss nivå av metanutsläpp kan vi tillåta oss. Sen kan vi diskutera på vilken nivå den kan ligga. Det beror på hur bra vi lyckas med koldioxidet. Och vi kan också diskutera vart de där metanutsläppen ska ske. Ska de ske här i den rika delen av världen eller i den fattiga delen av världen och så vidare. Mm. Sen har man ju då hittat på kommit på ett motto för att kunna vikta de här två. Att kunna ta hänsyn till både att de har olika livslängd och de har olika förmåga att värma upp atmosfären som kallas för climate forcing. Och då är det här global warming potential som ni säkert känner till. Och det är det man använder har använt hittills mycket i klimatrapporteringen. Och det är också livscykelanalyser, de här siffrorna som jag visade tidigare och så vidare. Men då måste man bestämma sig för ett tidsperspektiv. För det är ingen vetenskap som säger vilket tidsperspektiv som är rätt att tänka på, utan det är mer en politisk fråga. När är det viktigt och vad är viktigt? Är det viktigt att hindra uppvärmning i ett kort perspektiv? För vi vill till exempel undvika tröskeleffekter som att glaciärerna börjar smälta eller tundran tinar. Eller är det viktigt att undvika på lång sikt att temperaturen går över ett visst temperaturmål, då, som till exempel 2 grader. Vad är viktigast egentligen? Det är mer en politisk fråga. Så man måste välja ett tidsperspektiv. Så hittills har man mycket använt det här då. Man tittat på 100 års sikt. Men på kort sikt har metanet mycket större påverkan. På lång sikt spelar inte metanutsläppen så stor roll. Mm. Jag tänkte vi skulle titta på det här, hur det här påverkar, hur man kan resonera kring köttproduktion. Och om vi då jämför brasilianskt nötkött som ju då har som har högre metanutsläpp än det svenska, och så tittar på det svenska då som har högre koldioxidutsläpp då, alltså från energiförbrukningen. Det går åt ganska lite energi i det här extensivt uppfödda brasilianska nötköttet där djuren går ut och betar i stor utsträckning. Då. Man behöver inte skörda något foder. I den här siffran ingår transporten till Sverige då, med båt. Så mycket lägre fossil energiförbrukning där. Men högre metanutsläpp eftersom de djuren lever längre och då hinner släppa ut mer metan under sin livstid. Och använder man den här GWP100 och räknar så får ju det brasilianska nötköttet mycket högre klimatpåverkan. Men om vi ska titta på de här olika synsätten på metanet. Så ska vi se hur den bilden påverkas av det. Mm. Då kan man resonera så här då, att vi har redan en uppvärmning på över 1 grad. Vi ser redan mycket allvarliga effekter av den klimatpåverkan som vi redan har. Så att det viktiga nu är att fort få ner temperaturen. Om vi resonerar så, då är det viktigt att titta på metanet som ju har stor påverkan på kort sikt.
Och då är ju det svenska köttet att föredra där, eftersom det har lägre metanutsläpp då. Men om vi tänker så här att det viktiga är faktiskt att vi når de här målen som vi har kommit överens om på lång sikt. Så att vi inte värmer upp jorden med mer än 2 grader till 2050 till exempel. Ja, då har ju inte metanet så stor betydelse. Och inte det så viktigt. Vi kan tillåta oss att ha en konstanta utsläpp av metan på någon viss nivå. Och då, ja, då är det ju det brasilianska nötköttet som då är bättre än det svenska. Eftersom det har mycket lägre koldioxidutsläpp då. Så lite grann hur man resonerar kring det här med vad som är viktigt. Och som sagt, det är väldigt svårt att svara på vetenskapligt, utan det är mer en politisk fråga då. Hur benägen man är att ta risker. Men det som också är positivt är ju att det här är ju det svenska medelköttet. Det finns ju också produktionssystem i Sverige där man föder upp djur i mer ranch, alltså mer betesbaserade system då, som också ligger väldigt lågt på koldioxiden. Och där djuren har en bra tillväxt och därför låga metanutsläpp då. Så har vi det här resonemanget då, att vi kan leva med vissa metanutsläpp. Att det är de här temperaturmålen på lite längre sikt som är viktiga. Ja, då är det ju den typen av produktion vi borde förespråka. Det är kanske lite tvärt emot hur diskussionen går idag. Nötkött kontra andra kött, det såg vi på Stefans bilder där också. Tänkte bara återigen att vi skulle titta på den här koldioxiden här. Att som det ser ut idag så ligger den högt i jämförelse med de andra köttslagen där. Men naturligtvis så ska vi ju inte välja vad vi ska producera och hur vi ska producera enbart med tanke på klimatfrågan. Och det tror jag, den diskussionen har vi haft länge. Det finns massor av andra aspekter att ta hänsyn till. Det här gör ju jordbruket ganska komplext eftersom det dels påverkar miljön på så många olika sätt. Vi har djur inblandade i det här. Och vi har massa olika frågor som vi måste hantera. Och vi måste kunna klara av att hålla mer än en tanke i huvudet. Men samtidigt kan vi inte säga så här heller att det är så komplext och det är så svårt och det är så mycket att ta hänsyn till så vi gör ingenting. Utan vi måste försöka jobba med klimatfrågan och ta hänsyn till flera aspekter samtidigt då. Och när vi tittar på idisslarna igen då, så sa ju Lotta det här med att idisslarna har ju den här förmågan att faktiskt kunna omvandla gräs till för oss värdefulla livsmedel. Och det är ju unikt för idisslarna. Och på så sätt så kan man resonera kring att idisslarna är effektiva när det gäller att omvandla den här typen av biomassa då till produkter för oss då. Och i Sverige så har vi också naturbetesmarker som vi verkligen vill bevara för att vi har en hög biologisk mångfald. Så det är ytterligare ett skäl då till att hålla idisslare på den här typen av mark. Och i ett projekt då som vi har haft inom framtidens lantbruk då, så tog vi det här resonemanget då. Att om vi skulle ta och begränsa djuren till så många som vi behöver då för att hävda de här betesmarkerna. Och också då ta vara på de restprodukter som blir inom livsmedelsindustrin. Till exempel när man gör socker så blir det ju melass. Vassle har vi tagit med här som en biprodukt. När vi gör bröd så blir det en del kli och så vidare. Vi har en del produkter som vi skulle kunna använda. Men om vi begränsar djuruppfödningen till de här resurserna då, och undviker den här tävlingen mellan mat och foder. Då, att vi fokuserar på att på åkermarken odlar vi sånt som vi kan äta direkt, första hand. Sen behöver vi odla lite vinterfoder och så vidare i Sverige eftersom vi behöver föda de här djuren på vintern också. Så vi har lite foderodling, men i huvudsak vegetabilier för direktkonsumtion. Och sen begränsar vi djuren till de här resurserna som inte tävlar med våran föda då. Det var upplägget på den här studien. Det finns att läsa den här lilla broschyren som man kan ladda ner från framtidens lantbruk. Det finns också en vetenskaplig studie på det där. Och vi har 3 scenarier i den här rapporten. Jag presenterar en här. Då räknade vi då baklänges genom att titta på vad, den här marken har vi. Då kan vi producera det här och vad blir det för kost? Och vi har delat upp det på 13,5 miljoner människor. För det är så många som vi resonerar att vi måste kunna föda i Sverige ur ett globalt rättviseperspektiv. Då. Vi har god tillgång på mark i Sverige om jämfört med andra länder. Då blev det den här kosten och det här är kost under en vecka. Det blev 1 liter mjölk i veckan.
Det är betydligt mindre än vad vi äter idag, ungefär hälften. Men ändå en viss del mjölk. Mycket mindre nötkött då. Eftersom vi inte har mer djur än vad vi behöver för att beta naturbetesmarkerna. Det blev en hel del griskött för att vi har de här restprodukterna som vi föder upp grisar på. Mycket mer bönor, en del ost och så vidare och en del mer spannmål då. Så här är kosten under en vecka. Så kan man ju fundera kring om det där är en kost man skulle kunna tänka sig då. Och klimatpåverkan på den här kosten blev ungefär 0,45 ton, ska det stå. Inser en ton koldioxidekvivalenter per person och år. Och det är någonstans kanske en gräns som vi skulle kunna tycka är rätt så okej. Och här har vi också gjort jordbruket fossilfritt genom att när vi reducerar animalierna i kosten på det här sättet så blir det mark över så vi kan använda till bioenergiproduktion då. Så hela jordbruket är helt fossilfritt i det här scenariot då. Får jag bara fråga den där oljan? Mm. Ska man äta den liksom lite som tilltugg eller är det man blandar i? Ja, det är rapsolja här då. Ja. Så det får man väl göra som man vill om man vill ha en liten dressing på sina bönor där kanske. 3 deciliter känns mycket. Ja, men det behöver man för att när man tar bort mycket animalier så behöver man mer fett då. Hur ligger jag till tidsmässigt? Jag kollade inte när jag började. Ja, du får hålla på lite till. Vi ligger lite efter, men det är helt okej. Det här sättet att resonera då, att vi ska begränsa djuruppfödningen till resurser som inte konkurrerar med människoföda, det är ju bara ett sätt att se på framtiden. Det finns jättemånga sätt som man kan resonera kring hur vi ska och bör äta i framtiden. Jag kan rekommendera den här rapporten då, som skissar upp lite olika framtider. Och den här som vi har tittat på, det är den här Livestock on Leftovers. Alltså föda upp djuren på sånt som vi människor inte vill äta. Då. Men hur man ser på framtiden beror väldigt mycket på vad vi tror om teknik. Hur mycket kan vi lösa med teknik? Vi kommer för exempel på det här idag, vad vi kan åstadkomma med bättre foder, med avel och så vidare. Vi kanske kan lösa mycket av idisslarnas problem. Vi kanske kan ha korna inomhus och rena luften från metan. Jag har sett exempel, har ni sett de här ryggsäckarna som korna har? Har ni sett det? Det är som en ryggsäck där man samlar upp metanet på något sätt, kopplar till munnen och så kan man tömma dem där. Och så. Det kanske finns tekniklösningar, så beroende på hur mycket man tror på teknik då. Och hur mycket tror vi på att vi kan förändra vad människor gör och äter? Det beror också på vilken framtid vi tänker oss då. Det här som jag pratade om nu, det kräver ju att människor äter betydligt mindre kött då. Men inte någon slags vegankost, utan det finns en hel del animalier i den kosten då. Och också hur vi ser på hur mycket av det här traditionella köttet vi måste ha i kosten då. Kan vi tänka oss en mer vegetabilisk framtid? Om vi är mer teknikorienterade och tänker att vi inte behöver ha det traditionella köttet, då kanske vi kan tänka oss det här labbköttet som nu finns. Och man tror att inom några år så kommer det gå att köpa det här i affärer. Det är en sån framtid kan man ju också föreställa sig. Där vi mer har de här artificiella kött och det finns också artificiellt mjölk. Så att mycket beroende på vad man tror om teknik, vad vi kan ändra när det gäller människors beteende och hur vi ser på det här traditionella köttet som vi är vana att äta beror på vilken framtid vi ser framför oss då. Min sista bild, och jag ville komma tillbaka till det här med, för här tycker jag är lite, det är väldigt kontraproduktivt det här med när man ska börja säga ja, men metanutsläppen från korna, de är ju bara 5%, det är väl ingenting att bry sig om, hör man liksom resonemang. Och sen, ja men flyget då, det är också bara 5%. Det är inget problem. Allting går att dela upp i 5% bitar. Och det är det den här bilden illustrerar. Eller ännu mindre bitar. Och här har vi då det som vi faktiskt, det här är vår final service, vad de faktiskt levererar då. Så här har vi mat till exempel. Här har vi infrastruktur. Här har vi kommunikation. Här har vi våra personresor och så vidare. Så det här är faktiskt de aktiviteterna som vi ägnar oss åt. Och sen kan man dela upp dem i olika sektorer, i olika utrustning och så vidare. Och här, till slut då får vi då utsläppen här. Så vi kan ju titta på, här är idisslarnas
metanutsläpp. Ja, det var ju en jätteliten kaka här då. Behöver vi verkligen bry oss om det? Men kan vi jämföra med till exempel bensinmotorn här uppe? Petrolen, det är ju också jättelite. Behöver vi verkligen bry oss om bensinmotorn? Så det här att liksom försöka hålla på och jämföra olika utsläpp tycker jag vi ska sluta med. Speciellt om utsläppen ska ner till noll så måste vi ta i allt det här. Och det var det jag ville visa med den här bilden då. Tack Elin.